Tack. Ja, då har vi lagt in ett lite längre yrkande här som ni kan se i paddorna. Och det handlar ju om att det är ju inte riktigt som det var förr då, liksom, då man skulle behandla ett ärende om förskolor bara var ett ärende om förskolor. Utan idag så måste vi ju till följd av den samlade politikerelitens ageranden också då behandla den här lilla detaljen om att när vi behandlar ett ärende om förskolor så handlar det också om huruvida vi kommer stötta terrorister och islamister. Vi har ju ett problem i Örebro kommun med att islamister driver skol- och förskoleverksamhet. Och det här är ju välkänt. Det här vet ju alla om, det är ju ingen som förnekar det. Och så får man ju ganska ofta höra då, för jag vet ju att det här ska inte jag, det är klart att jag är kritisk mot det, så. Men jag vet ju att många av er tycker att det här är problem. Innerst inne tycker ni ju det, ni kanske inte kommer erkänna i talarstolen, men många av er tycker att det är problem. Vi vet ju vad det är för typ av tvivelaktiga aktörer som bedriver den här typen av förskoleverksamhet. Och de här att-satserna här som vi har lagt in, det är ju inte grejer som vi har hittat på, utan det är ju saker som faktiskt har hänt. Alltså de här huvudmännen har försökt starta en islamisk bank, döms till fängelse. Det har varit IS-terrorister som har begått terrordåden i Bryssel till exempel, som har jobbat i de här koncernerna. Saudiarabien har sponsrat, Saudiarabiens regim har sponsrat stiftelser i den här kommunen i syfte att sprida wahhabism. Så det är ju inte, alltså, det är inte riktigt att jämställa med andra religiösa friskolor då. Det är ju inte direkt som att Herrens motståndsarmé driver de här kristna förskolorna direkt. Det är lite annan nivå. Så. Men det som vi har fått höra från politiker är ju hur som helst att man inte har verktygen att kunna stänga ner de här verksamheterna. Och det menar vi på att det stämmer ju inte. Och jag är rätt säker på att om Nordiska motståndsrörelsen skulle ansöka om att få starta en friskola i Örebro kommun, så tror inte jag att det skulle vara hur lätt som helst för dem att göra det. Jag tror inte att ni skulle bara se mellan fingrarna på det. Jag tror att man hade saboterat skiten ur den processen. Och det är precis vad vi tycker att vi ska göra med islamisterna också. Vi tycker inte att vi ska ge skattepengar till islamisterna. Vi tycker inte att vi ska låta dem bedriva utbildning. Och man kan passa den här bollen till Skolinspektionen. Och de kommer passa till politikerna. Och så kommer det vara den här eviga processen och ärenden kommer ramla mellan stolarna. Men här har vi ett tydligt verktyg. Som vanligt i förvaltningen eller i förvaltningsrätten så är det ju en enda stor gummiparagraf. Vi har möjlighet här att kunna debitera rejält om de här verksamheterna vill göra en förändring. Och inte bara där, vi har ju dessutom möjligheten att kunna stänga ner de här förskolorna i alla fall om de uppvisar brister. Så det finns ju redan de här möjligheterna att göra det. Men nu vill vi förtydliga det och det är därför vi då riktar oss mot koncerner som då, ja, vi kan ju ta några, ni ser ju att-satserna själva, men det är ju så här, bedrivit könsuppdelad undervisning utifrån religiös grund, krigat, finansierat eller på annat sätt stöttat Islamiska staten, Al-Qaida eller annan terroristgruppering, bedrivit bön under lektionstid, tvingat elever att delta i bön eller religiös aktivitet, förskingrat pengar i syfte att starta en islamisk bank, gjort sig skyldig till grovt osant intygande, grovt bokföringsbrott, grovt penningbrott och eller grov trolöshet mot huvudman, ertappas med antisemitisk eller annan rasistisk litteratur och listan blir längre och längre. När det gäller just den typen av aktörer som ansöker om att få starta skola eller genomföra en förändring, då vill vi ha en särskild handläggningstid. För det första tycker vi att man redan nu ska kunna förstå att det här är kanske inte så himla lämpligt att de här aktörerna bedriver förskola och skolverksamhet. Men vi vill utöver det då att det ska bli en särskild handläggningsprocess. Bland annat så vill vi att man ska informera Säkerhetspolisen och låta dem få möjlighet att yttra sig i det här ärendet. Och man skickar en direkt skrivelse till utbildningsministern. Kommunstyrelsen ska informeras. Och just gällande handlingsprocessen så vill vi göra den så lång som möjligt. För att det är därifrån vi härleder priset. Så vi vill då, kanske ska en praktikant hantera handlingsprocessen. Så som man gjorde med vår motion om kulturkvarteret. Det tycker vi, det här är väl lämpligt. Man såg det lämpligt att kulturkvartersmotionen skulle hanteras av en praktikant. Tycker vi att i första hand bör en praktikant få hantera handläggningen. Sen ska en annan handläggare hantera handläggningen och se så att praktikanten har hanterat handläggningen korrekt. Och då alltså göra om handläggningen. Därefter vill vi att alla andra handläggare ska hantera handlingen igen. Och sen sist men inte minst så vill vi att programdirektören för barn och utbildning själv ska hantera handläggningen. Och vårt syfte är glasklart. Vi tycker det är fel att islamister ska bedriva utbildning. Vi ser inte riktigt värdet i att kapsla in de här barnen och skicka dem ut i djupare utanförskap. Vi har alla möjligheter i världen att se till så att de inte bedriver förskola och skolverksamhet. Så vad väntar ni på? Det är ju bara att bifalla det här nu.
Här har ni verktyg. Tack så mycket Marcus Allard för din replik. Nej, det är ju så här att man behöver inte, alla behöver inte bekänna sig till ett parti. Och det tror jag med dig. Alltså det finns läror på extrema vänsterkanten som har det, att man ska anpassa sig och är den enda vägen. Men så fungerar inte min liberala ådra. Utan den är mer på det viset att man faktiskt kan också underlätta för aktörer att verka. Ert förslag underlättar inte. Vid sidan, nu exkluderar vi de här extremisterna, för de tänker jag att där är vi egentligen överens. Vad vi däremot inte är överens om är att ni, ert förslag gör det mycket svårare för seriösa, duktiga aktörer. Därför att ni föreslår även exakt hur handläggningstiderna, ni förlänger handläggningstider från praktikant till programnämndsdirektör för att det på något vis ska bli någonting bättre då. Och alla andra ska de här fristående betala för det. Alltså det här är valfrihetsfientligt när det kommer till den delen. Vad gäller extremisterna däremot, så de har ingenting i Örebro kommun att göra. Så, tack. Ja, Anders, nu är det nästan så att nu tror jag inte du riktigt har läst. För nu är du inne och... Alltså, om du har läst så ljuger du. För vi vill ju inte sabotera för seriösa aktörer. Såvida inte du med seriösa aktörer menar de som omfattas av att-satserna 2A till 2O. Och det är ju då en lång radda med bland annat krigat, finansierat eller på annat sätt stöttat Islamiska staten, Al-Qaida eller annan terroristgruppering. Det är ju de som vi vill ha en extra lång handläggningstid för. Det är därför det är intressant att du känner dig manad att gå upp och prata om att vi då skulle vilja försöka för seriösa aktörer. Återigen, här har du och alla andra i det här rummet verktyg för att kunna trycka dit de här aktörerna. Om du inte törs rösta bifall till det, då tycker jag att du ska vara lite ärlig istället för att komma och ljuga ihop att vi skulle vara emot friskolor överlag. Det vi säger är att de här aktörerna ska bära sina avgifter själva. Varför ska skattebetalarna subventionera de aktörerna? Är det den moderata hållningen? Alltså här har vi ju en möjlighet att trycka dit de här tvivelaktiga aktörerna. Och sen när det gäller SDs förslag, så det är ju välkommet att ni är för åtminstone de att-satserna. Men poängen med den här 2.1, att göra handläggningstiden extra lång, det är ju att vi ska kunna få ytterligare verktyg och kunna plocka massa pengar från de här aktörerna. Så att de har mindre pengar att röra sig med när de i sin övriga verksamhet. Ett regelrätt sabotage. Uttalat. Jag har inga problem att säga det. Jag vet ju att det är sånt ska man ju, det är ju hysch-hysch. Men det är inga problem för mig att säga det. Alltså från Örebropartiet så kan vi ändå säga vad vi tycker och vad vi menar och vad vi står för. Och vi står för att islamister inte ska bedriva utbildning. Vare sig Örebro kommun, och om vi hade makten över Sverige, då skulle vi ju sagt samma sak i hela Sverige förstås. Men nu är vi här. Så nu gäller det kommunen. Men som sagt, Anders, det där är, ja, vem som helst kan ju läsa liksom och se. Jag förstår inte varför du säger det du säger, liksom, att vi skulle vara emot seriösa aktörer. Och jag var glad att du gick upp, Marcus, och sa det här, för vi skiljer oss åt på en punkt. Örebropartiets agenda, att vi ska kunna ägna oss åt sabotage. Det är någonting jag ställer mig och tar starkt avstånd ifrån. Vi är förtroendevalda, vi bedriver en seriös verksamhet. Vi står upp för en rättstradition. Vi moderater gör det. En stolt rättstradition. Där rättsprinciperna ska stå högt. Det förvånar mig att ni i talarstolen säger att vi ska ägna oss åt regelrätt sabotage. Vilket inte bara är olagligt. I flera bemärkelser olagligt. Det strider mot grundlagen överlag för vad vi får ägna oss åt i den här salen. Det strider mot den riktigt ordentligt. Och det finns till och med ett brott i brottsbalken. Fråga din granne. Som heter just sabotage. Så tack för att ni bekänner färg i hur ni egentligen ser på de här delarna. Tack. Det är så det funkar i kommunpolitiken, Anders Olin. Och jag tror att, nu skulle ni inte ta det ordet i er mun, men om, som sagt, om Nordiska motståndsrörelsen skulle ansöka om att starta en friskola, hur hade ni agerat då? Hade det varit samma gulligull och mångkultursvurmande som det nu är när det är islamister, när det är invandrares barn som det gäller? Det är ju sån aspekt i det också som gör det extra cyniskt. Att de här ungarna, de skickas ju ut i ett ännu djupare utanförskap. De kommer ju ha ännu sämre chanser att kunna integreras i Sverige. Och det är därför vi vill använda det här verktyget. Alltså, det du säger, jag håller delvis med. Jo, men det finns redan verktyg. Men ni gör ju ingenting. Nu levererar vi ytterligare ett verktyg. Och istället för att spotta på det här då,
Så ta emot det. Använd det. Jag kan tycka att den lagstiftning och den, alltså det förfarandesätt som vi har idag och har stöd för är det som vi gör och det som vi ska göra. Jag tror inte att vi i den här församlingen kan ändra lagstiftningen. Utan det gäller att man har en myndighetsavdelning som vet vad den håller på med. Och det hävdar jag att vi har. Nej, men återigen då till Moderaterna här. Att på frågan liksom, om kommunen behöver mer verktyg så svarar Moderaterna att vi tycker inte att man ska ändra lagstiftningen. Nu är det inte det Örebropartiet föreslår, utan vi tillskjuter mer verktyg till den kommunala förvaltningen att hantera de här aktörerna. Så att, alltså, sen när man då säger att man tycker att myndighetsavdelningen gör allt rätt, ja, men varför har vi de här skolorna då? Varför har vi de här förskolorna? Varför bedriver islamister utbildning i Örebro kommun om alla gör allting rätt? Det är alltså, ja. Sen det kanske slutar nu med som vanligt då, att det är bara Örebropartiet som röstar för den här motionen. Men jag tycker att det är en viktig signal, inte bara till de som är här idag utan även till yrkande. Jag tycker det är en viktig liksom, signal, alltså, inte bara till de som tittar på det här och så, utan även om kanske 10-20 år. Vad kommer Sverige vara då? De som åkte ner och krigade för IS nu, de gick på Risbergska, Karro, Rubeck. Vad tror ni kommer hända när vi håller på att fostra liksom generation efter generation i den här typen av utbildning? Tror ni på riktigt att det kommer bli bra det här? Använd varje tillgängligt medel som finns för att stänga ner de här verksamheterna. Alltså det här, ert snack nu när ni håller på att skicka bollar åt alla möjliga håll och pekar på, skylla ifrån er på alla möjliga. Alltså det funkar ju inte. Vi har ju möjligheten att göra någonting åt problemen. Det är ju det som skiljer Örebropartiet från partierna i den här församlingen. Vi vill ta initiativet här. Och vi hymlar inte med det. Jag förstår inte vad det är. Vill ni att de ska bedriva den här utbildningen? Det måste ju vara så. Man kan ju inte tolka er handlingar på annat sätt. Tack. Replik i Bjärna Maria Haglund, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, Marcus Allard. Och tack för ordet, ordförande. Jag förutsätter att om det finns förskolor som är fristående förskolor i den här kommunen och även kommunala förskolor som bedriver en verksamhet som strider mot den lagstiftning vi har och den läroplan som finns i förskolan, så förutsätter jag att det fångas upp av vår myndighetsavdelning. Om Marcus Allard har en annan uppfattning och har bevis för detta, så skulle det vara bra ifall han kanske skickat ett litet brev till myndighetsavdelningen och skicka bevis på att det bedrivs verksamhet som inte är enligt lagstiftning i den kommunen som du är politiskt verksam. Så får vi myndighetsavdelningen titta på det då. Och så kanske vi kan stänga de verksamheterna om det nu är så. Men jag förutsätter att myndighetsavdelningen har rätt så bra koll på vad som händer där ute och gör inspektioner och hanterar dem korrekt enligt de reglerna vi har. Tack så mycket. Genmäle Marcus Allard och Europartiet. Varsågod. Ja, då ska jag se till att skicka ett brev till tjänstemännen då. Men jag tror redan att de känner till det här, för att det här fick vi fram bara under en liten googling liksom. Alltså det är personer inom de här koncernerna och stiftelserna som har bedrivit könsuppdelad undervisning utifrån religiös grund, krigat, finansierat eller på annat sätt stöttat Islamiska staten, Al-Qaida eller annan terroristgruppering, bedrivit bön under lektionstid, tvingar elever att delta i bön eller religiös aktivitet, förskingrat pengar i syfte att starta en islamisk bank, gjort sig skyldig till grovt osant intygande, grovt bokföringsbrott, grovt penningtvättsbrott eller grov trolöshet mot huvudman, ertappas med antisemitisk eller annan rasistisk litteratur, ertappas med att ha rivit ut sidor ur kurslitteratur eller på annat sätt censurerat eller förhindrat undervisningen i läroplanen. Finansierats av regimer i Mellanöstern, exempelvis Saudiarabien. Lärt ut wahhabism eller salafism eller andra extrema uttryck av islam. Begått terroristattacker, exempelvis terrordåden i Bryssel och så vidare och så vidare och så vidare. Om jag kan ta reda på det här, varför får tjänstemännen lön om de inte själva kan se det här? Vi gör ju någonting fel här. Tack. Då är talarlistan tom med fullmäktige redo för beslut. Finner så.